Här kommer uppdateringen för 8 januari och så kika in OMX30 här. Vi hade ju en trendkanal och den har vi brutit nu då, och som pratar jag om 16-16. Vi kan ta line charts där då. Så nu är ju inte han längre lägre toppar bottnar, utan han har ju tagit ut en topp där. Men jag anser att han på 16-23, jag vill ha en stängning ovanför där för att känna mig lite mer säker för uppgången då. Det som är intressant nu då, om vi kollar med hiken, ja, den är ju såklart grön då, men vi ska kolla i veckoupplösning här nu då. Den har ju slagit om till grönt nu idag. Visst, det kan ju sjunka på vidare neråt i veckan här då, men som det ser ut nu så ser det, ja, bra ut. Lägger vi till EMA 50. Och nu har vi ju veckoupplösning här. Så det har ju varit lite som både stöd och motstånd som vi ser här. Sista nu har det varit stöd då. Jag går ner och kommer att köpa det upp. Visst, här var ju under ett tag, men då vidare uppåt. Och här nu då. Grön hiken. Vi ska kolla med parabolik nu då. Den är fortfarande röd då. Det är som stora aktörer, jag tror att de håller sig till veckoupplösning och sånt. Och för det är det här med, som jag pratar om, det här dagliga bruset, det är ju bara upp och ner. Sånt här teknisk analys då, att det är stöd och sånt. Jag har ju sagt det förut, det funkar mest på de större index, eller det här tankesättet kan man säga då. Men intressant att börja trenda på uppåt nu då, så det är jättekul. Så frågan är om jag ska plocka fram mitt gamla target på 17.50. Då har vi lite med våg 1. Kan man ju ta lite som en regel att för om det ska vara 1, 2, 3, 4, 5 nu då, så har vi ju 17.50 där. Men när det är det stora, så kan det vara så att det här är 1, 2. Och då går vi in i våg 3, och våg 3 är ju starkast. Och skulle det här också vara 1, 2, 3, så är vi ju i... Ja, tredje vågen i tredje vågen i tredje vågen. Och det här kan vara 1, 2, 3, 4 och så 5 då. Så, tredje vågen ska alltid vara starkast. Det får vi se nu då, men om Trumps skatteform kan elda på henne då. Vi kan kika in i en timme där. Ja, jag har en liten zon här. Och min tanke om det skulle bli någon pullback, att ha koll på den zonen där. Det ligger ju runt 16.01 där. Men det, om jag gör så här, jag fibbar därifrån och dit, så kommer jag även fib 50 från här vågen. Och sen tar jag därifrån och dit nu då. Så är både fib 50 på även på den här korta vågen. Så jag kan tänka mig att det kan bli någon sväng dit ner. Och ja, 21 punkter ner. Det har vi sett förut att det kan bli sån reaktion. Intressant. Mätte jag upp, nej men kanske inte, men nu har vi gått upp 48 punkter. Så yes.
Vi kan kika i 2 dagars. Det är en jättefin grön Hikenash där. Kollar man med squeeze-indikatorn med momentum så har vi rundat av. Vi är inne i en squeeze. Så kan det bli positiv momentum nu då. Ja, så mycket kul om vi kan få sån här rally igen här. Yes. Om vi gör så här, vi kan mäta bara för skojs skull. Om det skulle bli gröna hajken nu då i veckoupplösningen nu då, konstant nu då. Kanske ta runt 17-10 där, men tar vi gamla toppen där. Där går vi överan och kanske blir lite mer tryck på uppåt. Ja, lite kul att nästan ligga i botten kan man säga nu då. Jag har ju min halva position kvar på 15,81 där och jag har ju köpt mer för uppgång såklart. Parabolixar, väldigt bra trendfilter. Lite negativ idag om vi skulle, för nu är det så att vi har ju fått rött och så är det 2 gröna. Så det var rött igen, 2 gröna. Rött igen, 2 gröna. Om det skulle vända ner nu då imorgon då. På grund av att vi stiger inför datum 8. Men sånt här kan också betyda, som jag säger ibland, skit och ingenting. Så blir det grönt även imorgon då. Ja, det behöver inte bli grönt, det kan också bli rött och sånt där, men då är det ju ett beteende som har förändrats. Och det menar jag att det har varit sånt här beteende. Men får vi ju, ja, 3 exempel gröna parabolexarna och så. Så är det ett ja, trendbeteende på gång. Parabolixar är ju skitbra. Där kan man ju, om man är osäker på vart man sätter stopparna, så kan man sätta här nu då. Så för idag så stiger, så flyttar man upp till varje prick gör man. Vi ska kika in här nu då. Vi gick ju över den toppen där. Så vi har ju trendskift på gång. Men går vi över den här på 16,23 där så kommer jag i alla fall pusta ut lite och kul, kul, kul. Vi kan så vi kan ta bort den så. Yes. SP500 i vissa fall grönt här. Ja. Om vi kikar in med hajken så jättegröna candlesticks. Jag tror jag nöjer mig så. Så får vi se lite i veckan hur det ser ut och sånt då. Jag pratade ju om att det steg ju inför datum 8 där också då, men det som man säger ibland, det kan också betyda skit och ingenting så. Det bästa är att ha, som jag pratade lite om, Parabolixar eller Hikenash som ett trendfilter. Yes. Ja, jag nöjer mig så hörs vi imorgon istället så. Ha det bra, hej svejs.